Där kommer du få problem med. Från vem då? Ja, någon framtida flickvän eller vad som helst. Ja, det är långt kvar tills dess. Ta den här slängen så att det ser ut som en riktig kock. Ja, tack. Det är bara rocka, eller? Jag tänkte att du ska börja att skära potatis. Mm. Och sen ska du också få köra baconet. Nej, men jag är fan lite hungrig idag. Ja. Det var lite så halv... häftigt igår också. Lite för mycket alkohol. Du kommer få mycket smak från salsichan. Jag kommer skära den innan. Och det är ju faktiskt viktigt att man väljer en rå korv. Okay. För att vi vill att den ska släppa fett. Nu är jag nöjd med mängden potatis här. Då kan du börja skära upp den där baconsidan. Ta bort svålen här. För den blir lite seg att käka. Okay. Två skivor var. Yes. Det här är precis det jag behöver idag. Vi har jäkligt snygga pannor. Och det är så här portionspannor. Spraya lite olja på de här. Lägg i potatis här i. Baconet. Mushroom på potato. Det blir svårt att flippa den sen. Ja, men vi ska inte hålla på att flippa. Vi kör in dem. Och den där får gå 10 minuter. Nej, det är för mycket. Okay. 2-3 minuter. Alltid när man liksom bygger upp en rätt så vill man ha någonting som bryter av. Någonting fräscht. Ja, lite tomatos. Ja, tomater. Bara halvera? Ja. Nu gjorde du naturligtvis fel. Nej, men det var ju så du visade. Vi bara drar lite salt på där. Lite peppar. Sen tänkte jag att om du tar rosmarin där. Mm. Jag tar lite timjan. Och så bara några blad. Det här det är bara plockar. Ja, alltså bara bladen, inte kvistarna. Nu är jag klar. Ja. Och så hacka över det riktigt snabbt nu. Du såg ju snabbt. Nej, så här. Nej, men så här. Ja, men okej. Okay. Och så liksom snabbt som fan. Det här kommer ju liksom parfymera tomaterna också. Bara blandar vi runt det så här. Ser trevligt ut. Ja. Kör en liten wipe på skärbrädan så att vi hela tiden håller rent. Det här med städning och hans städmani, det är helt sjukt. Ja, det är något skadat med kockar. Ja, det är bara att acceptera. Du vet, det där kommer du få problem med. Från vem då? Ja, någon framtida flickvän eller vad som helst. Ja, det är långt kvar tills dess. Nu är det nog snackat. Nu ska vi avsluta de här. Dra på tomater på de här. Varsitt ägg, rätt över båda. Mm. In med det här igen. Och så kan jag tänka mig att det kanske tar... Una minuta. Säger man så? Nej, jag tror det. Kanske man inte gör. Skalen. Så. Inte så lyckat. Nej. Men ja, de är helt... Wow. Helt förbannat jävla magiska. Ska vi ta om det där? Kanske lite. Okay. För mycket svordomar. Ser bra ut. Ja. Alltså jag har aldrig förstått mig på de här flarrorna. Alltså det är... De får inte ut något. Nej, men och sen ingenting. Ja, exakt. Ta det lite lugnt. Ja. Bara lite grann så här. Det är ju mest för att få upp en grönska. Du vet, man käkar med ögonen också. Jag tycker att vi bara käkar direkt ur pannan. Ja. Du ser liksom att ägget har sen nästan bundit ihop. Korven där. Nu händer det. Känner. Mm. Gifter sig bra. Mm. Bra jobbat. Supernöjd. Ja. Bra.